bitch, I'm a fucking chappy, Hur är läget med er, alla mina dramahälskare där ute? Välkommen tillbaka till Sveriges största skvallerfamilj. Jag är en host Clue och vi rullar rakt in i dagens nyheter. Innan vi börjar dagens nyheter, för att vi har en hel del nyheter att gå igenom idag, så vill jag ta en minut och bara passa på att be om ursäkt till Ben Mitkus för sättet som jag levererade min senaste nyhetsvideo. Jag sa alltså att Ben Mitkus skulle ha snott en mindre artistlåt för att sedan göra den till sin egen och ta all cred för låten. Det var den här informationen som jag fick av den här artisten som påstår sig ha ägt den här låten. Av respekt så har jag alltså tagit ner den här videon, och missförstå mig inte nu. Jag ber alltså inte om ursäkt för att jag har gjort den här videon, för jag gjorde den här nyheten på den faktan jag hade just då. Jag kontaktade faktiskt Ben för att få en kommentar samtidigt som jag spelade in min video, men han ville inte ge mig en kommentar, han ville istället göra en egen video, vilket jag förstår. Men hade han bara kunnat avslöja lite grann vad som hade kommit i hans video, så hade min nyhetsvideo sett helt annorlunda ut. Så för att göra den här nyheten korrekt så tänkte jag att vi ska gå igenom lite snabbt på vad det är som egentligen har hänt. Och då har jag alltså tagit den här informationen från Hydras video och Bens video. Och för er som inte riktigt har hängt med, så har alltså Ben Mitkus gjort en ny låt. Och den här låten, säger Ben själv, är början på hans nya sound, där han inte längre härmar sina idoler så som exempelvis Justin Bieber. Och vad är det som är så speciellt med den här låten jämfört med alla andra låtar jag släppt? Jag kan säga att det inte förrän nu ni får höra Ben Mitkus på riktigt. Så Saturday skulle man kunna liksom säga att det är min första låt där jag sjunger exakt så som jag vill. Produceringen är exakt så som jag vill, utan att försöka efterlikna någon annan. Saturday är liksom jag. Saturday är liksom Benny Mitkus på riktigt. Vad Saturday handlar om, det får ni själva lista ut. Jag vill inte avslöja för mycket. Jag kan säga att det är en riktigt, riktigt sjukt intressant story om, alltså, bakom den här låten. När den här låten sedan släpps så märker Hydra att det här är en ren kopia av en låt som han redan har hört förut. Han väljer då att kritisera Ben Mitkus för låtstöld efter att den mindre artisten som säger sig äga den här låten sa till Hydra att Ben har snott låten från han. Jag tänkte att vi kan rulla klipp på de här låtarna så ni får höra och jämföra själva om ni tycker de är lika eller inte. Så rulla klippet. Ben väljer då att svara Hydra med en video där han säger att han fått den här låten av ett låtskrivarteam ifrån England redan i april, men valde att lägga den här låten på is. Så i april så fick vi ett demo från ett låtskrivarteam i England som skickade liksom, de skickade några fler demos, inte bara den här. Och vi lyssnade på den och jag bara, shit, den här är riktigt nice. Då fick jag höra versen och lite till. Och sen kom ett jävla Dreamhack-drop som bara smack från ingenstans. Och jag bara, wow, fan, de sabbar låten helt. Jag bara, då började vi snacka. Och då kontaktade vi det här teamet och bara, hörni, kan inte ni fixa till det här? Eller fixa så att det blir en bra låt eller någonting? Och de bara, nej, vi håller på att göra det här. Så de hade inte tid. Och det kändes segt, låten var riktigt bra, så vi bara, ja men vi hade inte så mycket tid faktiskt att göra det här eller hålla på med någonting, för att nu skulle vi släppa något så här, höll på med Benny's Love och Faster Than Lightning och massa sånt. Så vi la det helt enkelt åt sidan. Sen tror jag det var i juni som vi gick, alltså vi tänkte okej, nu ska vi släppa någonting och sånt, så vi går igenom massa demos som vi får typ demos varje dag skickade från alltså olika låtskrivare i världen, runt världen. Men vi gick igenom massa demos vi har fått och så hittade vi den här demot igen. Så vi bara, fan, den är så jävla bra. Droppet förstör hela låten. Den har ingen refräng, det saknas vers 2, det saknas vers 1 var lite, alltså det var lite, det kändes som att man, det var lite otydlig vad han sjöng där. Så vi bara, vi kör den här. Vi försöker göra någonting bra med det här. Och vi skrev liksom vers 2, vi skrev refrängen, hela den här.
i allt det där. Och så bara kontaktade vi det här engelska teamet efter när vi var klara med hela den här. Alltså det var ju, det var lät helt annorlunda liksom. Så vi kontaktade dem och då säger de, ja sorry, så här, vi, alltså ni var lite långsamma och sånt, så att vi sålde den här till ett sample library. Och så att den är offentlig liksom för alla som köper licens för den här jävla sample packen. I juli så släpper den här lite mindre artisten låten efter att den här artisten har köpt låten från ett samplepaket, och det är någonting som Ben säger i sin video att han inte alls känner till. Så i augusti släpper Ben samma låt med ungefär samma namn. Ben hävdar nu att han äger den här låten. Han hävdar att han har licens för den här låten. Det här är ingenting han har visat upp fysiskt bevis på, som ett kontrakt eller något annat. Så det vi får lita på just nu är att den här lite mindre artisten har kommenterat på Bens video och sagt att han inte alls har gjort låten, att han har köpt det från ett samplepaket, vilket tyder ganska starkt på att det Ben säger är sant. Jag tycker inte folk ska klandra varken Hydra, Verse eller Ben. Den riktiga boven i det här dramat är den mindre artisten som med sitt svar till Hydra gav grönt ljus för en låtstöld. Ben ska inte heller få någon skit för att han har lagt ut samma låt som den här andra artisten har gjort, för att den här artisten har kommit ut nu och sagt att Ben har inte kopierat honom. Det här är den informationen som jag har, och som sagt, inga parter har kunnat visa upp något bevis som styrker på att någon av dem pratar sanning. Det enda vi har att gå på är att den mindre artisten kommenterat på Bens video att Ben inte har kopierat honom. Men vad tror ni? Kommentera gärna nedanför. Kommer PewDiePie bli nedslagen från tronen? Yes, det är alltså en annan YouTube-kanal som heter T-Series som ligger hack i häl på PewDiePie nu. De ligger 5 miljoner subscribers bakom honom. Och det här har fått andra kreatörer att gå i taket och vilja kämpa för sin konung. Vi har alltså Mr. Beast som skriver så här på Twitter. Are we just going to sit back and let him be taken over? No, we will fight. I'm calling all the kids of the internet. Let's save PewDiePie before it's too late. Woo! Vad tror ni? Tror ni att det faktiskt finns någon som kommer gå om PewDiePie? Kommentera det här nedanför. Alexander Rask har varit nykter i över ett år, men han har nu valt att bryta den här nykterheten och faktiskt parta till lite. Rulla klippet. Jag har varit nykter i ett år därför att jag drack på ett ohälsosamt sätt och hade ett osunt förhållande till alkoholen. Och jag var nykter i ett år. Det gick superbra, gick på fest nykter, gick bort och gjorde grejer nykter. Och sen så igår, nu har jag varit nykter i ett år. Shit vad det är varmt, alltså jag svettas ihjäl. Igår, jag ställer den här, var vi på Johannas fest, Gustav och Johanna. Och då tänkte jag så här: okej, nu ska jag prova att dricka igen. Med måtta, för att kunna liksom bevisa för mig själv att jag behöver inte vara dum i huvudet. Och sen så vill jag också lite som ett experiment se, bara för att se hur det skulle bli. Och det gick bra. Det gick hur bra som helst. Jag drack 4 bärs, 1 glas champagne när vi kom dit, och sen en drink och sen ingenting mer. Och det gick bra. Jag vart inte onykter, jag vart inte odräglig. Jag skulle knappt ens vilja kalla mig påverkad. Jag började dricka 18.00. Och sen så drack jag de där grejerna fram till 00.00 när jag sen åkte hem. Let's Feast kom ut på en video och sa att all deras läsk har blivit slutsålt. Men ni som älskar den här läsken, ni kan vara lugna. Det kommer mer drickor ut i butik. Jag skulle gärna vilja veta vad ni tycker om den här drickan. Kommentera det gärna nedanför. Väldigt många har spekulerat ifall Vilma och Anton är tillsammans igen. De gjorde slut för ett litet tag sedan, blev tillsammans igen. Men sen har man inte hört så mycket om paret. Men nu har Vilma laddat upp en bild som bekräftar att de faktiskt är tillsammans igen. Så stort grattis till er och jag önskar er all lycka till. Jag vill avsluta den här videon med att pusha en ny fet fräsch låt. Och det är ingen annan än Sammy, den andra halvan från gruppen Medina som nu kör solo. Jag kunde ju rapportera för ett tag sedan att Sammy har signat med Warner som soloartist. Och han har nu släppt sin första sololåt som heter När ingen ser. Rulla låten. Så vi dansar tätt till när ingen ser oss då. Och vi stannar ända tills vi känner för att gå. Kom och dansa. Det var allt för dagens video. Gillar ni Sammys nya låt finns det en länk till den i beskrivningen. Kommentera någonting nice, lämna gärna en like så ses vi när det finns lite mer nyheter.